ditt eller? Vad tror du? Så då? Jag vet inte. Hur fan ska jag kunna veta då? This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars, located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Hej och välkommen till en ny vlogg. Den här veckan. Nej, vänta nu. Det här året. Nu har vi panik och ska bygga något in i helvete coolt till Elmia. Och nu ska jag berätta exakt vad jag ska bygga för någonting till Elmia. Det är inte något som helst. Utan det är en container. Coolt va? Nej men det som händer är ju ofta att vi kommer till Jönköping och så ska vi lägga all tid och energi på och bygga en monter med aluminiumtrossar, tv-apparater och lampor här och hår. Det är ju en butik i liksom på ett plandgolv. Och min idé var att vi skulle underlätta det lite grann och köpa in en container som jag gjorde i somras. Har du shoppat nu, Steven? Nu är det shop i Kollek igen. Det kom en lastbil här med ditt paket. Ja, en container här på Marketplace igår. Jag skambjöd lite hårt och sen så tänkte jag så... Gick med halva vägen var och då sa jag det, då ska jag frakta till Säter och det fäcker det. Det var ju synd. Och då kommer ju som sagt en container ut på Marketplace och investera i en container för jag har den här versionen utifall jag skulle vilja ha en flyttande butik som vi kan få med oss till alla event vi ska i sommar. Så nu ska jag ta in den, börja tina av den för att börja spåna lite i butiken som ska stå på Custom Motor Show 2026 i idéhallen, mitten i idéhallen. Nej men så vi tar väl tag i det här då. Sparka av lite snö. Dra fram burken. Putta in den i det här lagret. Svetsar, donar lite och... Ja, det här blir några avsnitt innan det här är klart, jag tror jag. Det blir inte klart på skit ofta. Det blir många kvällar och helger på det här innan det här är klart, jag tror jag. Men nu i alla fall, det är igång! Ja, ni behöver inte kasta på mig. Ja? Ni behöver inte kasta på mig.
Var inte det där den nya? Crazy China. Crazy China. Det var ju för fan Temu. Så då får man får lite vad man betalar för. Det var ju jävligt skönare hela den här veckan. Vad tänkte jag? Jo, jag ska ut i snön och hitta en dörr. Jag vet någonstans i en snöhöga borta. Det är sjukt att det går... Det är samma igen som en Ja, exakt. Jag var inne på det om du skulle följa med och titta lite i snöhögarna. Men jag har så jävla dålig ordning var dörrarna är. Så jag ska gå och skötta lite själv, ska jag. Vad sa du ska? Gå och skötta framåt. Ja. Skotta. Skotta fram det. Skotta fram. Ja. Skötta. Skötta. Grabben, Ja. jag tror han kommer imorgon. Imorgon. Jag tror det. Jag skrev på Instagram att det var sista dagen, det var igår. Ja. Då var han kvar där nere. Vad jag förstått i alla fall. I Jamaica. Jamaica. Lyssnar på reggae och röker en feting. Så får man säga. Han kommer bli jättefundersam när han kommer tillbaka och vi börjar snacka Jamaica med honom och bara, vad fan pratar ni om? Hon vill åka liksom 10 kilometer fortare hit med en Järrudsvinge. Minst 10. Minst 10. Kapar säkert 5 sekunder på banan. Tjing, 70 stycken. 70 stycken. De var dryg. 70 stycken. Vad är det? Ja, det är någon liten bricka till en skruv. 70 stycken skulle han ha. Då får han väl det då. Kolla här för att se. En ratt. Cadillac Rat. Du ser de här markörerna. De har ni kanske sett förut. Men så jag har bara lagt den här på bordet. Och så har jag skannat av den 360 grader runt om. Och så vänt den upp och ner. Och så fler markörer så här. Och så skannat av den. Och sen har jag parat ihop de 2 skannade filerna med varandra till en ratt. Så här kan man ju se till exempel. Här saknas det lite grann. Här la jag ju liksom ingen vikt i att få med fånga några detaljer. Det viktiga var ju liksom att få såna här ytor. Och sen får man ju, sen ritar ju allting sketchbaserat. Och det kanske är lite svårt att förstå, men man skapar plana ytor. Man använder bara den här skannade filen som referens och så skapar man plana ytor. Och sen ritar man ifrån den. Så om vi tar eken som ett exempel. Härifrån så har jag ritat en form som går upp emot rattkringlan och ner till centrum. Och sen tittar vi härifrån så har jag ju då en form som är större nere vid centrum och håller samma typ av form men är mindre och uppe vid kringlan. Och sen skapar man ju liksom i det här fallet så heter det loft. Alltså du använder den här geometrin och sen sköter liksom datorn uträkningen. Den vill knyta ihop det där strecket med det där strecket via
den där guidelinjen. Precis, det är bara den har en obefintlig tjocklek just nu. Det är bara liksom en yta i programmet. Och sen bygger man de här ytorna tills man har sin modell. Sen använder jag ju all geometri som jag har ifrån den här skannade filen. Att på undersidan av den här göra alla urtag. Så det är ju liksom en solid del som möter formen på ratten. Det finns ju liksom formverktyg där man jobbar mer som typ modellera. Att man skulpterar. Men då om vi vill ändra oss ifrån här till hit och sen om 2 veckor ångrar oss och vill backa tillbaks till hit, då finns det liksom inga referenser. Då är ju alltså hörnet där. Det där hörnet och det där hörnet är ju de jag pratar om, de nedre här. Precis. Och så det övre hörnet och det övre hörnet är ju de där. Och då, jag har ju liksom all möjlighet att manipulera det här med millimeterprecision. Det är lite passformare. Så. Det här är första prototypen. Den är bara påklämd nu då. Den här ska ju snyggas till lite. Här ser man ju till exempel att lite av den här Cadillac-ratten läcker igenom. Så jag ska störa på den lite grann och så slipa av alldeles precis på toppen på den här aluminiumbiten för att dölja den. Sen har jag nyttjat original infästningshål för att skruva fast den här. Så det ska ju vara icke genomgående hål. Och sen lägger man i den här, tjing. Och så skruva fast den från baksidan. Men då kan vi göra liksom det här centrumet och ekrarna kan vi göra i plast. Och så kan vi snygga till det, slipa, spackla, måla. Vad det nu blir, om det blir högblankt svart eller sådär. Och så klär vi om yttern. Så blir det en lackad del här. Och sen sätter vi dit ett kromat centrum och en kromad ring.
idag? Ja, god morgon. Klockan är strax efter 5. Jag har slängt mig i bilen för att ta mig till Arlanda. Jag ska den här veckan åka till Rom med Milwaukee. Så jag tar sikte på Arlanda och så möter vi upp alla andra svenska hantverkare som ju också jobbar då ihop med Milwaukee. Det var värsta filmen och gå bredvid och så stannar ni. Efter Max! Ja, det var Max! Ja, men det ska inte ta lång tid det här. Det tar bara så. Tjena. Välkommen till... Ja, men sådär då är det ju tisdag. Idag är ju själva mässdagen kan man säga. Så vi kommer att bli indelade i grupper, alla människor nu. Och sen följs vi åt station till station. Där kommer de att presentera kategorispecifika nyheter. Så jag tänker att jag ska försöka samla liksom alla produkter snabbt övergripande och sen lyfta bara några specifika grejer som jag tycker sticker ut. Kör vi! Så någonting som är nytt för i år är också mekaniska eller analoga momentskaft. De har ju haft de här digitala. Du kan ställa in footbounce eller Newton och så dra till åtsatt moment och så piper det lite i slutet och sådär. Men nu har de kommit med helt vanliga klassiska analoga momentskaft. Så de ska jag känna lite på. Supersmidig låsning. Det står både footpound och Newton. Superfint blandade, precis som spärrskaften är. Och så som sagt i 5 olika storlekar. Ända nerifrån 5 Newton till 340 Newton. Och sen behöver man inte förvara de här i noll och ligga uppspända. Och det kan ju vara jättesmidigt om man säger att man momentdrar hjul jämt. Och sen gillar jag, de vi har på verkstaden, det är ju en skruvlåsning i baken. Och om den skulle gå i golvet, då spricker den där. Det finns också en chans att när man drar i den så vrider man den. Och den här måste man dra emot sig. Så jag tror inte, det kommer nog liksom inte uppstå det problemet att man råkar släppa på spänningen. Nej, men det som är grejen och det jag sa sist, det är ju precis som de berättar nu. Alltså, fördelen med att kunna byta batteriet. Ja. Det är ju hela grejen. För att om du andra, då laddar man upp det. Du laddar ju upp den här och så, du vet, så kommer den där dagen när du använder den och så tömmer du den och så fick du igång bilen, slänger den bak i skåpet och sen glömmer man bort den. Så nästa gång är den ju oladdad. Det är ju det som är... Alltså, och här vi har ju alltid ett M18-batteri laddat. Och det spelar ju ingen roll vilket. Nej. Det tar ju bara olika lång tid att ladda upp. Jaha, är det så det funkar? Ja. Med boost? Exakt. Så det är ju en kollning här i som suger i sig. Så ett större batteri kan du ladda upp flera gånger.
Det där är löjligt. Det där är löjligt. Ja, det var allt ifrån årets mässa. Jag tackar för mig och sen ses vi hemma i verkstaden. Tja! Jag kan lite mer italienska än när jag åkte. Annars är det samma. Nej, det var roligt. Det blir väldigt intensivt. Ja. Det känns bara som ett långt dygn packat med. Först ska man uppleva en hel stad och alla deras traditioner och historia och allting. Och så ska man connecta med lite folk och sådär. Så hela den sociala biten. Och sen matas man med information om alla nya grejer. Inom alla kategorier. Ja, alltså det som är problemet med det här, det är ju att släppa iväg mig på en verktygsmässa. Det blir ju också, det avspeglar det intensiva. Så nej, så det är inte fullt rimligt att pumpa ut allt det här materialet i en vlogg. Så vi får nog göra det blir en liten preview i vloggen och sen får det nog bli en separat Max i Rom film. Alltså det är så sjukt kallt. Alltså det är så kallt. Vi har alltså, i onsdags hade vi minus 20. Och här kommer Krille och käkar en majskaka. Jag får inte säga riskaka. Vad sa du? Det är grejer det, om man ska översätta. Ja, det är kallt och vi är hungriga. Förutom att det är en rejäl februari och folk är sjuka och det blir förseningar med flyg och allt sånt där som kan hända under veckorna, så händer det också jättemycket under produktionen. Klockan 6 så kommer en burk, eller klockan 6 så kom det en burk ska jag säga. Det är en himla härlig tid när det också är 20 minus ute. Yes, box. En container med bilar. Klockan 6 på kvällen. Ja. Så kan det gå. De bilarna som stod i den här, det var bland annat den här 49 Forden. Det var en 62 Cheva pickup och sen så var det en 2006 Porsche. En liten 911 var det. De är köpta utav ägarna själva där borta i USA. Och alla våra containrar de går ifrån Houston, Texas. Det beror ju enbart på egentligen klimatet. Sen pappa började åka till USA på 80-talet var det här, när han började med såna här bilar. När de var nya. Det var ju såna här pappa började importera egentligen. Jag står här med den här Suburban som vi ska till och regga. Och det här är ju sent 80-tal. Men pappas grundintresse har ju alltid varit gamla bilar. Som den här. Och då vill ju inte vi ha rost. Utan vi ville ha rostfria bilar. Och det är precis därför vi hamnade i Texas. För där är det solen som bränner egentligen bilarna i plåten. Det ser ut som rost liksom, men det är ju bara solbrända bilar. Otrolig patina liksom, blir det på sådana bilar. Vi gör ingenting från Kalifornien, det är dyrt framförallt. Mycket dyrare än att ta det ifrån Houston. Köper vi en bil från New York, då är det så att de använder salt på vägarna. Det är samma klimat där, det blir rost, det är fuktigt, det är varmt, det är blött och det är snöigt och det är solsken en dag. Det är inte hälsosamt när det kommer till plåt. Och vi har väldigt mycket bra kontakter i just Texasområdet när det kommer till att förmedla bilarna. Om ni hittar en bil som står i Houston till exempel eller står i Dallas, så har vi möjligheter att dels skicka någon och titta på den, och man kan också bara ta hjälp med kanske betalningen. Att bara kolla så att den här bilen finns på riktigt. Man vet ju liksom att Javier som jobbar i Houston till exempel, han svarar mig egentligen när som helst. Jag brukar tänka att jag ska skicka ett meddelande till honom när han sover, men jag gör ju oftast det. Men han svarar alltid när jag vaknar och hjälper mig med det jag behöver. Och i Dallas så har vi Pete som är en av pappas äldsta och faktiskt närmaste vänner har det blivit.
För en sak så ska man komma ihåg nu för tiden, det är att det är jättemycket scams. Ni som sitter och letar bilar, specifika bilar, man hittar ganska mycket som är billigt. Och man tänker, wow, jag kommer göra ett klipp. Men oftast så är det tyvärr inte guld som glimmar. Det är ju svårt att tala för sin sak liksom, när vi kanske är lite dyrare än vad man har förväntat sig av en import. Men jag tror att vi hjälper dig hela vägen hem med din drömbil. Och dessutom så är det faktiskt någon som alltid svarar när ni ringer. Och det är en stor trygghet tycker jag i alla fall som kund till andra företag. Ner mot ditt eller? Så då? Jag vet det. Hur fan ska jag kunna veta då? Men du vet inte vad det finns på kamera. Ja, nu förstår jag dig. Nu är jag med. Vad fan nu då? Så där då. Christian heter jag, från Ludvika, jobbar ihop med Andreas om dagarna. Hjälper dem med PV:n här som är ett ganska stort projekt. Så Andreas han skarvar väl och förlänger och grejer överallt, medan min lott får på skärmbreddare. Och gör det på en PV, det är lite speciellt, som har skruvade skärmar original. Så det är väl någonting som jag brinner för, drömmer om nätterna och tänker på 50% av min vakna tid ungefär. Så att det är ett drömjobb för mig att hålla på med skärmbreddare. Då är det när det duger för ett tag så är det dags att göra själva skärmbreddaren. Ja. Mycket oväsen här. Verkligen. Men jag brukar göra så här att jag letar på liksom vilka kanter man ska ha, vilka linjer man ska ha på breddaren. Och sen tejpa upp emellan dem då. Sen gör man helt enkelt en mall av tejpen som man sen överför till en plåt. Vilken otroligt fullspäckad vecka det har varit. Ni har ju fått varit med om att vi har skottat fram
containern som ska vara med på Custom Motor Show. Ni har fått varit med ute i plåten. Det är ju både Mustangbygge, PV-bygge, pickupbygget är påbörjat. Alltså, jag har ju vabbat den här veckan. Rasmus är sjuk, Max har varit i Rom. Och det är ju också någonting som ni har fått varit med på. Alltså det har hänt så mycket. Kul! Alltså, nu kör vi ett avslut på den här vloggen. Tack för mig. Hej!